öppna den där med ögonlocken. Rövhål bara. Tjena alla och välkomna till God Mat. Idag jävlar ska vi göra lite hemmagjorda köttbullar med stuvade makaroner ska jag säga, men det ska jag inte säga. Stuvad pasta kör vi. Ja, precis. Det blir nice. Jag köpte de här, lite större. Ja, inte stuvade makaroner. Så är det goda. De där är schyssta för du kan ju rinna in lite. Ja, precis. Det är gött som fan. Ja. Så att häng med på denna resa. Perfekt. Fortsätt att prenumerera, in och tryck på den här klockan. Och dela vidare dela till folk och hjälp till och visa. Vi vill växa med er och det kommer bli så jävla roligt om vi gör det här. Det kommer bli grymt. Men nu dundrar vi igång med lite köttbullar och stuvade pasta. Ja, stuvad pasta. Stuvade pasta. Så säger man det. Stuvad pasta. Vi kör lite stuvad pasta. Jag vet inte. Och vi tänkte väl att Johan, du sköter pastan. Mm. Tänker jag. Och jag kör köttbullarna. Ja. Det är mitt boll. Så dundrar att, dundra på, det är ju din där då. Mm. Så skalar jag en lök medan du håller på med det där tycker jag. Skala en lök, ding, ding. Skala en lök, ding, ding. Skala en lök, skala en lök, skala en lök. Nu häller vi lite mjölk här i först. Och sen lägger man till pastan. Man kokar alltså pastan i mjölken. Jag brukar krydda upp det i efterhand med salt och peppar för att det är lättare att avgöra smakerna liksom. Ja, alltid. Salt och peppar eller vitpeppar. Mm. Mm. Efter den har tjocknat till. Ja, för det blir lättare. Mycket enklare. Ja, det blir mycket lättare att reglera. Precis. Så, ingen salt och peppar, men däremot tänkte jag faktiskt ha lite musslor från början. Oh. Det kan man ju faktiskt ha. Och det är inte mycket, det är bara pyttelite lite. Oj, oj, oj. Så, lite musklernöt. Tänkte jag öppna den här påsen här till dig. Utan att slänga ner allting på backen. Här har du din pasta. Ja, dundra på va? Hur mycket vill du ha då? Kör. Lagom. Där bra. Hopp. Häll i rikligt med mjölk och... Sen häller du på pasta så att det liksom ungefär täcker det lite grann så. Sen räcker det. Och sen är det bara att lägga till mjölk vart efter. Du ser att det reducerar. För det ska liksom koka klart i mjölken. Det är tanken. Precis. Jag börjar väl hacka lite lök jag här, tänker jag. Som vi ska fräsa på lite. Som vi ska ha i köttbullarna. Har du vässa knivarna? Jag brukar göra det ibland med den här vulkan som jag har där inne. Jaja, vulkanos. Vulkanos. Det är ett bra tips om ni behöver vässa knivar snabbt och enkelt. Den här vulkanen. Ja. Märket heter vulkan kanske, inte så. Det var vulkan. Det är någon sån här som klika så. Så här blir bra. Sådär då, har vi hackat lite lök här. Och i våra köttbullar ska vi bara ha lite lök, köttfärs, lite oxfond tänkte jag. Och sen har vi lite krydder i, salt, peppar. Och sen tänkte vi ha lite finhackad bacon. Bacon. Mm, bacon. Fläsk. Grisarsle. Kommer faktiskt göra så här nu. Jag kommer steka de här hela. Sen hackar man sen. Ja, det är nice. Här brinner det på. Då steker vi på baconet så det blir knaprigt. Sen hackar vi ner det i färsen. Ge en extra bra smak på själva bullarna. Så kan vi köra lite olja lite här, tänker jag. Där. Och så kör vi ner löken också. Titta. Oj, vad fint. Titta, va? Så där. Och så bara... Sådär. Då ska vi ha lite finhackad persilja i köttbullarna också, tänker jag. Mm. Det är ju gött. Det är gott. Persilja är alltid riktigt bra att ha i kötträtter, tycker jag. För det är så här, det blir bra så här, fräsch smak. Persilja. Precis. Jag gillar det. Då har vi en liten plastskål här för köttbullarna. Kör vi i persiljan där. Den kan gå i. Så. Och här har vi en härlig bit. Blandfärs tänkte jag säga nu. Det här är faktiskt nötfärs. Så har vi i den här. Fixar vi till den. Så. Ta hela. Johan är hungrig. Lite fond i. Eftersmak. Och så ska vi ha lite vitlökspulver i. Man kan köra färsk också. Nu kör vi lite torkade örter tänkte vi. Då ska vi ha lite körvel i också i mina köttbullar. Mm. Det har jag inte varit med om tidigare faktiskt. Inte? Att man har körvel i. Nej. Jag tycker det kan bli jävligt nice faktiskt. Mm. Så har vi lite timjan i mina också. Det är gött. Ja, det blir gött. Hemligt eget recept på så här köttbullar. Brukar jag lägga den så här handen timjan. Mm. Eller torkad. Så.
Så brukar jag göra så här. Mm. Så man har en timjan mellan tänderna. Ja, just det. Och sen tar vi ner. Det ska vi också göra ett avsnitt av. Med den här hällen. För vi har ju, det är så mycket värme här ju. Mm. Du får köpa en pizzasten. Och ska vi testa att köpa häll. Det kan vi göra. Man lägger på den bara här. Ja, och så bara fullt. Ja, så man bränner på den. Det är nice. Och så har man en klosch över. Ja, jag får ta med mig Weber klossen jag har. Ja. Så bara lägger vi över. Fan vad nice. Och så det testar kan vi det. Bli bra. Det kan bli riktigt bra. Pizza på stek här. Ja. Det är grymt. Det är grymt. Jag tror inte det är någon som gjort det förut. Alltså ja, på det sättet. Nej, Kapten Mat gjorde det direkt på hällen. Ja, men han gjorde det i olika omgångar. Ja. Han gjorde ju vissa ingredienser. Nu gör vi på riktigt. Ja. Alltså riktig pizza. Riktig stekning. Eller bakning. Precis. Den kokar på bra där fint. Ja. Sådär, ser du? Lite mer yta på det här. Så drar vi upp det så här. Just. Crisp. Så kommer vi hacka ner det här i... Sabbarna kokningen där. Ja. Så lägger vi upp baconet så här. Så finstrimlar vi ner det här. Jävla varmt va? Jag väntar lite. Lite varmt. Här har du. Så. Tack. Hur ser löken ut då? Den är färdig. Den är färdig. Alltså, den här är ju svettas klart. Mm. Länge sedan. Gör vi sådär. Och så tar jag låna den där, Johan. Så har vi löken här. Gött. Oj. Där var det nära. Det är så jäkla gott när det blir... Man måste steka upp löken innan alltså. Det blir en stor skillnad faktiskt. Så där. Och Johan kör den där nu. Då får jag ta en liten sked och bara blanda ihop våran härliga... Våra köttbullar. Jag ska ha lite salt. Salé. Salé. Lite peber. Peber. Och här står de här två och väntar. Det är bara tre tvåor. Så det är lugnt. Det kan vara skönt att koppla av lite med en liten bira. Sådär. Det kan vara bra för kroppen. Ja, och knoppen. För kärlen. Kroppen och knoppen. Så ska jag bara smaka lite här. Johan smakar inte. Lite mer salt. Åh jävlar, slog jag på min näsa. Lite peppar. Så, där har du en liten sån. Liten stänkare. Liten stänkare. I finglasen. Ja. Ja. Skål då. Skål. Skål. Mm. Mm. Här kokar det på. Ja, kokar. Jag tar lite mer öl. Ja. Gör det nu. Det var lite nice, eller? Mm. Oj. Mm, måste lägga på lite. Ja. Ja, men det är bra också som har sån här mjölk och inte typ en grön eller blå, utan kör en röd. En lite fetare. Mm. Så att och den är laktosfri också för mig och Johan. Ja. Fy fan, jag kan inte dricka laktos längre. Alltså vanligt. Det går inte. Det är bara... Nej, men magen, men det är bara att glömma. Strängt bra. Då ska vi ha lite sen på toppingen, så kör vi lite persilja och sen kör vi lite tomater där som vi slänger ner hällen sen och bara ger lite färg. Det är schysst. Och då rullar vi de här, så vi gör dem lite större också. Så att det blir lite mer maffigt, tycker jag. Schysst, ja. Då drar vi på köttbullarna och värmer på dem. Mm. Det värmer på dem, steker på dem. Vi värmer dem bara. Vi värmer dem bara. Ja, men härlig yta. Vi kan ta det här sidan så. Jo. Så. Nu saltar jag på här lite grann. Mm. Så. Nu har de börjat gå ihop så här enkelt. Där gick jag köttbullar. Mm. Det ser ju helt fantastiskt ut. Det är jävla schysst också med den här gröna i. Mm. Då ska vi ha lite såna här tomater, tänkte jag också. Så vi bara lägger ner så här, så får de gå lite där bredvid. Men då kanske vi kan göra det där faktiskt. Jaha, men det är så... Det... Så att de får lite yta. Det är bara sådär. Mm. Där tar vi och släger. Schysst! Bara macka till dem lite. Det är snyggt. Aj! Aj, ja. Mm. Jag ser fram emot att göra en paella faktiskt i stekhäll. Paella! Paella!
Vitt vin och bara, ja. Saffran. Ris. Massa roliga härliga grejer. Ja. Vad heter de? Gambas eller såna här stora rekor. Och bara ner och bara. Stora jumborekor. Och bara. Och musslor. Och paprika. Och... Ja. Fan, det ska vara kul. Och så bara äta bara. Ja. Sådär då. Mm. Ja. Mm. Vill du plöjta? Ja. Ja. Pasta med härliga köttbullar. Lite garnityr, lite tomat och lite persilja. Så jävla enkelt. Bra. Enkelt. Så bra. Ingenting annat. Och gott. Ja. Och vi kör skedar idag. Mm. Det är coolt. Då får vi med allt pengar på mig. Mm. Så att, ja. Johan. Ska jag? Ja. Du. Nej. Va? Jag kör nu. Okej, jag kör. Ta lite här. Kolla. Kolla saftig den blev. Ja, den blev riktigt saftig alltså. Gott. Det är riktigt bra. Mm. Jättegoda köttbullar. Saftiga. Mm. Baconet gjorde sin grej. Ja, den släppte du fettet i. Mm. En liten tomat kanske. Mm. Mm. Så sätter man från tomaten. Nej, men det här var grymt. Mm. Riktigt bra. Följ receptet. Vi kan slänga ner det här nedanför. Ja. Där vi står nu. Här nere. Så kan ni gå in och laga det här hemma. Mm. Ja. Vi står väl och käkar vidare här sen. Det gör vi. Och så tackar vi. Så tackar vi för idag. Och så syns vi igen nästa onsdag. Jajamän. Ha det bra. Hallå. Tjabba. Hallå. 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 Va? Vilka jävla bullar. Bra smak det har varit på bullarna. Grymt.